Tjena. Ja, här händer det grejer, vet ni. Dotter har kommit in i studion. Hej. Ja, men nu kör vi. Vi har redan sagt att vi är massa fler här i studion än jag och dotter just nu. Vi har faktiskt Dino som sitter redo med en liten gitarr och vi har Ville vid pianot, så att vi kommer väl köra en låt. Ja, det måste vi. Men först och främst, hej, hur är läget? Hej. Det är bra. Det har varit en hektisk tid. Nu början på tour och allting. Ja, men du är ute och turnerar. Ja, det är jag. För första gången på riktigt efter mitt break, kan man väl säga. Som kom dagen innan corona. Så det är crazy faktiskt. Ja, men alltså, för det är ändå, vi träffades ju förra året och liksom står i det här fullsatta Friends Arena. Du är en poäng ifrån vinsten. Ja. När jag står och liksom berättar resultatet i Melodifestivalen. Ah, herregud. En av de sjukaste pulserna jag någonsin haft i ett liv. Och när man stod där och visste liksom resultatet. Ah. Men det spelar ju ingen roll att vinna. Eller att du vann ju i alla fall och det blir en supersuccé med Bulletproof. Och... Verkligen. Alltså jag är så tacksam för varje dag sedan dess. Och fick verkligen ditt stora genombrott. Ja. Där. Men, och sen då blev ju pandemin med oss alla och... Planer som kanske var satta fick pausas lite. Verkligen. Men nu är du igång. Nu är jag igång! Och vi såg dig i Mello även i våras. Ja. Med min Little Tot. Mm. Men berätta, alltså, ta oss till turnén. Hur känns det att vara ute och turnera? Ah, det är crazy. Alltså, när jag ska sova så vet jag inte riktigt i vilken stad jag är, vilken säng jag är i. Underbart! Jag känner mig helt lost liksom. Men det är så det ska vara, antar jag. Mm. Vi kommer ju få höra dig. Ni har väl soundcheckat kanske nu? Eller ska ni soundchecka? Nej, vi ska faktiskt göra det sen. Vad har du för sättning? Det blir bara jag och min kille, Dino idag. Men vi brukar ha med oss strömmar också. Okay. Kör lite mer chill idag. Ja, men det låter riktigt nice också. Ja. Det är också. Man vet ju inte riktigt hur festivalpubliken tar del av. Du kommer ju ha lite publik där inne. Ja, visserligen. Så kul. Men du har ju jättemånga som kommer titta här också. Så spännande. Det finns faktiskt lite folk som redan har hört av sig. För jag har sagt att du kommer hit och vill ställa en fråga. Kan man få göra det? Ah, ja, absolut. Och en fråga som kommit in, det är helt enkelt. Vad fick du att börja med musiken? Alltså jag föddes nog med musik i huvudet, tror jag. Det har alltid varit där, alltså naturligt. Min familj är kanske inte så här jättemusikalisk, men min farmor spelade mycket piano och sjöng. Mamma gick i kör och sen började jag i liksom barnkör, så att det har alltid funnits där. Mm. Så jag visste redan när jag var fem att så här, jag vill bli artist. Var det så? Och höll du den liksom raka linjen hela vägen? Väldigt fokuserat. Det har alltid varit som en röst inom mig som bara, Johanna, fortsätt, fortsätt, fortsätt. Så ja, det är kul att det nu lönar sig. Ja, men verkligen. Ja, men... All den tid man lägger liksom. Ja. Ja. Men då tänker jag också, för du är ju artist, men du är också låtskrivare. Och liksom, ja men, båda bidragen som... Vi känner till jättemycket för att du har varit med i Mello och blev stora hits. Men hur skriver du din musik? Alltså jag skriver faktiskt mest med den här pojken där borta. Dino. Min festman faktiskt. Sen, ja, 10 år tillbaka. Men annars har jag ju alltid skrivit. Jag började skriva musik när jag var 10. Då jag började ta pianolektioner. Startade ett tjejband. Så att det har alltid funnits med mig liksom. Och hur skriver ni tillsammans då? Ja. Jag är lite nyfiken för att jag tänker bara som Bulletproof som ändå är rätt tydligt handlar om ett förhållande också. Mm. Det är krig. Ja, det är det värsta kriget. Nej, men det är underbart. Det är skönt att kunna vara ärlig. Jag tror att det är därför de låtarna vi skriver känns riktigt bra. Liksom, för att man vågar vara så ärlig man bara kan vara. Man kan vara det också hela vägen. Men alltså, jag ska erkänna, för vi är också... Vi är också trolovade, även om jag inte har något här. Nej, men. Nej, men jag fick en liten plastring som var för liten. Nej, ja, men det kan jag inte ha på mig. Men det var ett jättekul frieri. Ja, det var inga problem. Ja, ja. Jag skulle bara vilja säga att jag också har köpt en riktig ring. Men du... Som jag valde ut. Ja, men som passar. Du ska ha sen typ. Eller som, bara, som ja, men... inte passar nu. Så att det är inte bara det att jag är så snål. Jag håller den i gisslan för att jag vill ha hela festen. Det är också en pandemi och sånt. Det har inte blivit... partien liksom. Ja. Men jag skulle bara säga att vi har lite svårare att skriva musik upp just för att när vi bråkar så går jag. Ah. Och då kan man inte skriva klart något. Nej. Men ni lyckas ändå stanna i samma rum och köra på. Ja, men kanske inte alltid. Ja, ni bor litet, säger du? Ni bodde lite. Ja, ni bodde litet. Så man hade ingenstans att gå. Okej. Nej, men det ibland slutar det med att man drar och blir jävligt sur.
Men då hör det till kanske också. Ja. Det blir någon låt till slut i alla fall. Får jag bara fråga, alltså, senast ni träffades då var alltså där när du typ sa så här, och vinnaren är, och alla var så helt, och sen så bara, hej då. Ja. Eller? Jag tror det, va? Men lite så. Ja. För att det verklig, gick liksom inte på kontakt med liksom de här människorna efteråt. Det var ju... Ni var ju så jävla lyckliga. Ja. Jag var också lycklig. Men att det var ju så här, det var ju stor fest, alla var glada. Mm. Och sen vaknade man upp på hotellet visserligen. Alla är fortfarande glada, men man börjar liksom scrolla sitt nyhetsflöde. Mm. Och förstå att det är någonting som är skumt. Någon dag senare så börjar ju Sverige stänga ner. Liksom hela världen. Precis. Sen såg man inte många människor efter det. Ja. Men jag tänker så här, inför en spelning nu. Mm. För, och som sagt, det kommer vara publik. Vi har en annan. Det är så jävla mycket bättre nu, men alltså, vad händer i din kropp innan ett gig? Alltså, jag har ju jobbat bort min nervositet 100%. jag var så otroligt nervös tidigare för allt jag skulle göra. Och det blir ju väldigt jobbigt om man giggar en del och man liksom är hela tiden ett nervrak en hel dag man ska köra. Liksom. Man blir så slut. Så en gång när jag satt i en taxi till SVT och skulle filma någonting så var jag så här, supernervös. Och så tänkte jag så här, men alltså Johanna, du sitter i en taxi nu. Varför är du nervös för någonting som händer där i framtiden som du bara fantiserar om? Du måste liksom tänka på vart du är. Du sitter i en taxi. Borde du inte vara mer nervös för vad som kan hända då i en taxi? Eller liksom känslan. Och då har jag lärt mig liksom att hitta lugnet. Så att jag är hela tiden i nuet och tänker inte fram. Så att om jag blir nervös så är det i så fall när jag står på scenen redan och ska börja sjunga eller har börjat sjunga. Men det blir oftast inte. Mm. Så att, jag har lärt mig att inte leva i känslor i framtiden. Så det är extremt bra grej. Det där tänker jag försöka. Ja, jättebra tips. Ja, men det är så himla enkelt egentligen. När man inser det så bara, det går inte att bli nervös. Men är du så här kontrollfreak då? Eller har varit att det liksom allt ska vara så där? Eller? Ja, vad säger du, Dino? Jo, vi ser lite mer frågan ut. Han är ingen mick, men ja, jag är ett kontrollfreak. Ja. Det är vet du vad jag tänkte? Ska vi bara vara i nuet och köra en låt, eller? Ja, det tycker jag. Ingen nervositet. Nej. Det är kul att man kan kuppa in sig själv för jag duetter med folk man gillar. Ja. Nu, eller duetter, jag får i alla fall köra. Ja, men det är en duett. Det, och jag älskar att köra. Det är lite av min hemliga dröm. Alltså. Jag hade tänkt stå bakom Rolling Stones en vacker dag. Oh, wow. Men jag är väldigt gärna här nu. Ja, och jag är så glad att du vill. Vad säger du om Bulletproof? Då säger jag, vi kör. Mm. Det här är Dotter. When I am old enough to care about my rusty heart, I swear I will learn. You gotta be gentle, say you mean. Whatever you do, it's all for me. I'm talking about the wondering. I'm talking about the little things. I'm talking about the hunger. Give me love, my love, my love, my love. I'm talking about the love and pain. It's messing with my brain. Oh, you leave me at a thousand times. But when you hit, it hurts like guns. I'm not bulletproof. I'm not bulletproof. Bulletproof. When you're getting up, you're running. Just shoot me in the middle where my heart's supposed to be. The choir sings forever, rest in peace. Though it's too much for you to hear, show me your love and hold me near. And don't back down. You lift me up a thousand times, but when you hit, it hurts like guns. I'm not bulletproof. I'm not bulletproof. Bulletproof. When you're getting up, you're on me. Just shoot me. I'm talking about the wondering. I'm talking about the little things. I'm talking about the hunger. Give me love, my love, my love, my love. You know I'm
I'm talking about the love I'm paying. It's messing with my brain on you. Lift me up a thousand times, but when you hit, it hurts like once. I'm not bulletproof, I'm not bulletproof. Fan vad fint att ni kom hit. Oh, men tusen kul, tack för att ni vill spela. Det var så roligt. Det måste vi göra. Ja, väldigt gärna. Ja. Väldigt gärna. Ja, det gör vi.